Så där, då har jag nästa uppgift. Då ska jag rita summan U plus V i mitt häfte. och Då finns det lite olika varianter hur man kan göra. Det ena sättet man kan göra det är att tänka att man flyttar den här vektorn V så att den startar där vektorn U slutar. och så Sen så går den de här rutorna hit upp. Och Det andra sättet det är att man tar och parallellförflyttar vektorn. Man tar och flyttar den vektorn hit upp. Och så sen så tar jag bara och sträcka. Så här. Och Jag fortsätter att sträcka lite extra. Så där. Sen tar jag och parallellförflyttar den andra så att den hamnar där den, den här vektorn slutar. Jag och sträcker. Sådär. Då kommer jag att få en punkt där de här två sträckade linjerna skär varandra. Och Då tar jag och drar en linje från startpunkten så till den där skärningspunkten. och så, sen så ritar jag en pil där. För här har jag mitt U-vektor adderat med V-vektor.